HV71 vinner seriefinalen mot Skellefteå med 3-1 inför ett fullsatt Kinnarps Arena. Och två lirare som låg bakom den här segern är ju Anton Bengtsson och Kristoffer Törngren. Anton, du får börja summera den här kvällen. Vad skulle du säga? Framförallt en riktigt rolig match att spela. Alltid kul att möta serieettan. Riktigt skönt att få lite islossningar då faktiskt. Det var något viktigt för hela kedjan tror jag. Ja, om vi återkommer till era mål så där. Vad var det som gjorde att ni vann i stort så här, Kristoffer? Jag tyckte då att vi kom upp där i andra perioden och låg på dem lite högre i försäkringen med hela laget liksom. Framförallt det. Så var vi tajta i försvar som hela matchen liksom. Det blev ju en scenförändring där i andra perioden jämfört med hur det såg ut i den första. Anton, vad sa Andreas till er i pauserna? Ja, vi pratade mycket om att vi skulle vara mer aggressiva, tacklas mer och lägga mer puckar på kassen. Och ja, var mycket mer aggressiva. Vi var inte riktigt påkopplade kändes det som. Sen blev det en jävla skillnad i andra perioden tycker jag. Ni låg ju bakom den här vändningen med eran kedja. Kristoffer, du spelade fram Anton två gånger om. Vad säger du om målet som blev till? Nej, första målet är så att hämta en lös puck bakom kassan i försvarsen tror jag. Så ser jag Berlund komma från byte så det var att lägga fram det sen. Så har de två mot etta så spelar han ut i bängen. Så hänger han dit den. Sen andra så missar jag skottet där och lurar deras back lite. Sen är det bara lägga in den till bängen som är fri framför mål. Så trycker han dit den. Hur kändes det Anton? Fruktansvärt skönt. Det var länge som man gjorde två mål i en match. Det var nog J20-tiden senast. Jag tror det var viktigt för hela kedjan och få lite islossning. Jag tycker vi har haft väldigt mycket, eller skapat väldigt mycket chanser under säsongen men inte fått dit dem. Så det var skönt. Ja, hur viktigt är det för er kedja? Tror du att ni får lite utdelning på allsligt? Nej, men jag tror det är viktigt. Självförtroendet framför allt. Och, vi har jobbat på väldigt hårt under säsongen men äntligen släpper det lite med produktionen. Mm. Tredje perioden sen då, Kristoffer. Höll undan, det blev till och med ett mål till. Chris Campoli gjorde det. Hur resonerade ni inför tredje? Nej, men det var att tajta till och vara lite mer aggressiv i försvarszon och sen gå för tredje liksom och inte slappna av och backa hem. Så jag tyckte vi stängde ner dem rätt bra faktiskt. Nu är det tredje gången den här säsongen som ni besegrar Skellefteå. Hur viktigt är det att ni har ett sånt övertag på just Skellefteå? Ja, det är jätteviktigt här inför slutspelet så vi har den här liksom momentumet över dem. Men vi är fortfarande ödmjuka liksom och det är många matcher kvar tills det drar igång liksom. Vad var det bästa med kvällens match, Anton? Törnans assist, tror jag. Det måste det vara. Stort grattis. Tack. Tack så mycket.